precis. Här tänkte jag att ni skulle få prova på med glasögon. Hej! Det var bara tänkt. Ska vi prova? Om du vill. Absolut. Okej, tänkte jag på att ta den över lite här. Jaha, okej. Så ni tar på den där. Ja. Det är din far han har tänkt. Jag tror det. Det är den här, den är lite svårt. Ja, exakt. Det stämmer. Ja. Pappa och far. All right. Och det roliga var, vi var hemma i helgen. Ja. I söndags. Så vi fick en liten förhandsvisning. Ja, för det var ju roligt. Det var roligt att höra. Det var jättekul. Så vi var i London. Ja, den här. Den måste vara fantastisk. Han bara, ta med den här. Det är faktiskt, Nej då. Så om du, bara pekar med din pekfinger. Varsån? Där textar du. På ordet eller på texten? På texten. Om jag ska hålla den lite bättre. Peka som han på bilden, så. Så. Då kan man bara, om vi håller den eller egentligen kan du bara blunda och lyssna. Ja, tack. Jag får inspireras av det istället. Vad roligt. Ja, och jag använder det samma sätt. Ja, så är det. Det går att höja volymen på den. Det går att höja volymen. Jag hör att när det är lite skål så har man lite så. Och jag läser gärna med det. Såklart. Jag kan få vara helt enkelt.